Då ska jag beräkna sannolikheten att kulorna färg är gul-gul. När jag tar slumpvis. Så jag skriver här sannolikheten gul-gul. Och då tittar jag. Vad har jag först för någonting? Jo, jag kan ju då ta ner handen och plocka en gul. Antalet gynnsamma är en och antalet möjliga är tre. Sedan så tar jag upp den, tittar på den, lägger tillbaken. Skakar om och så tar ner handen igen. Och då är då sannoliken att ta en gul på nytt. Det är en av 3. Så då får jag multiplicera med en av 3. 1 ett gånger 1 ett, är 1. Delat med 3 tre gånger 3 tre, är 3. 3 tre gånger 3 är inte 3, den är 9. 3 gånger 3 är 9. Så sannolikheten att få gul-gul är 1 på 9.